Och i arren är det ju jätteviktigt att man har fina stenar. Man kanske har att man vill ha lite platta stenar här så man kan sätta kaffepannan och grytan. De här stenarna har ju verkar vara använda. De har varit ute. Mycket runda stenar. Sen hade man kanske en liten högre sten här, där och där. För att när man skulle baka så kunde man ju sätta grövre kvistar och så satt man stekpanna på dem. Jag tycker det räcker det här. Och så är den rund den ska det. Ja. Den kanske är finare. Det här är ju fint vis. Men på våren när man kommer upp till fjäll på sommaren så har löven spruckit. Björken har större löv och ja, dvärgbjörken också. Jag föredrar själv att man visar med dvärgbjörk för det är mindre löv. För björklöven är ju, de har ju mycket vätska i. Som du tänker om du sätter renskinnet på dem så blir de ju fuktiga och... Ja. Men man måste ju oftast vägra då och då. Då kan väl dvärgbjörken vara lite knotig och knölig och så. Jo, men det är faktiskt ganska fint där också. Och det är så mindre löv i dem. Nu är det som andra tider så nu bor ju de flesta i stugor. För ibland måste man ju ha risa sin kåta på ställen uppe i fjällen där det var väldigt ont om ris. Jo, om man nu har kanske har tillfälle så kanske man inte behöver risa. Jag ska risa min. Jag hugger alltid mitt ris på vintern. Jag har två rödkottor så att jag hugger alltid på vintern. Sen när man då kommer det på våren till en kåta, då måste man ju ta bort allt ris och skapa. Husmor och husfar sitter ju alltid på höger sida. Ja. Så helt automatiskt börjar jag med höger sida. Sen på våren när man kommer till en kåta så måste man ju sopa naturligtvis och ta bort allt. Och sen tar man en kvast och sopar här runt i. Så man får bort spindelnät och vad det kan vara. Sen hade man ju också svide och så. Ibland fanns det. Man måste ju ta det som finns. Ja, har du provat med kråkris? Det brukar vi sätta här vid dörren. Jaha. Alltså, eller enris eller vad vi kallar det. Enris. Enris? Jo. Ja, men kråkris. Du säger kråkris. Vad är det? Kråkbär. Nej. Det hade du inte provat. Men enris brukar vi sätta vid dörren. Det är ju
väldigt praktiskt att bo i en kåta. Man har ju allt i närheten. Skafferiet och man sover i den. Tidigare när vi bodde i kåta så brukar jag eventuellt återanvända gammalt ris här i kanterna. Jaha. Mm. För det kanske inte var så mycket fel i det. Mm. Om det var sån här ris. Mm. Uppe fjälls. Mm. Och då kanske man tog ihop det och hängde upp det. Jo, det brukar vi också göra. Innan man lämnar kåten. Innan man lämnar kåten. Det vill säga om man hade en fast kåta. Jo, man hade en fast kåta. I en tältkåta så var det väl svårare att hitta någon förvaringsplats. Och sommaren är det ju trevligt att bo i en kåta. Det är ju mycket viktigt också. Var man bygger en kåta, platsen och det. Du tänkte just för det här att en del kåtor ryker ju så hemskt. Mm. Du kan knappast svara i dem. Mm. Men då har man ju gluggar eller hål här och där som man kan justera. Det här fick man ju aldrig beträda med skor. Det här var ju som bars och skafferiet. Sen att man... Ja, på våren när man kom var man tvungen att sätta en råttfälla. Och då hade man ju haft hyresgäster under hela vintern. Ja, och i en fast kåta alltså. Jo, en fast kåta. Mm. Och sen att man inte spillde den här svarta rådegar, en svart liten skalbagge. Jag vet inte om du har råkat ut för det. Den där rådegoppo. Rådegarra kallar vi det, ja. Rådegarra? Rådegarra, men det kanske du kanske säger nordsamiska. Nej, nej då. Rådegarra, en liten svart. En liten svart skalbagge. Ja. Den är hopplös, vet du. Spillde man någonting, den kom bara. Jag vet inte varför den kom. Den kunde bara dyka upp. Den vet jag också var ett stort hot mot fågelbo. Jaha. Den måste ha väldigt starka... Jo, man kanske skulle ha sagt alltså i kåtorna när man vintertid, då var det väl vanligt att man risade med granris. Ja, då risade man med granris, speciellt här så att man är med drag. Ja, just. Mm. Sen hade man en annan duk, vadbar. Mm. Men jag kan ju tänka, de kläderna var ju också annorlunda. De klädde nog aldrig av sig. De bodde med kläderna på. De bodde i kläderna? Ja, jag skulle tro det. Ja. Men det är ju ändå helt otroligt hur människorna har klarat sig. Man tänker på barnafödslar och hygien. Ja. Hur klarar sig kvinnorna? Alltså, kunde ju mitt i att få barn mitt i en flyttning. Ja. Mm. Och vad hände? Vad är värvet? Majtata? Majtata? Rissigt? Tjolla? Tjolla rissigt. Ja. Många tjolla. Tjolla. Men när du risar? Dårigt. Jag vet på våren när man kom upp till sommarstället, och det var innan vi hade stugor. Mamma och pappa levde och då kom man och så sov och det rykte i kåpar. Och de hade, det var en upplevelse. Det var sån där minne man kom ihåg sedan man blev äldre. Och pappa hade rökt ägg, rökt fisk och de visste att jag älskar fisk. Sen då på natten har man ju en duk över här, över hålet. Alltså, man slänger bara över. Ja, helt för. Ja, det är för myggens del och värmen naturligtvis.
Och regnade så var man ju tvungen att justera varifrån det regnade, men det så inte regnade in. Vad sa du? Och där gott ju då var Berias. Berias, ja. Berias. Sen hade ju... Jag var stationär kort och hade med det i regel. Man hade väl kanske en käpp här. Men ibland hade de en enkom käpp här. Så då, var man, då sköt man ju och justerade så här. Jag tycker samiska folket är, har varit praktiska. Men för att kunna... All naturfolk för att leva i naturen har ju alla... Ja, vad ska jag säga... Och det här är ju, det här tolkar man, det vet jag, tolkar man ju osten på. Den här är ju också lätt att justera när man kokar. Och kanske mycket långt tillbaka så måste ju, var ju hela familjen i Nikota. Man hade ju jätter, de knöt dem ju fast här nere. Här i dörrsidan. Det var ju det, eller när de flyttade. Jag föredrar ju hellre den här kåtan med låga stänger än den där med bara med klyker. Jaha. Sen på sommaren när vi då, eller när man då kom på våren till fjället, så hade man då risa med lövris, som så säger, så var man ju då måste man ju vädra skinnen då och då. För hade man det var mycket fukt ifrån lera. Ja, det blev ju fuktigt. Skinnen blev ju blöt av det. Det var ju väldigt nog att man gjorde det. Annars börjar de ju tappa dem i hål. Och på fredagar eller till helgen när man bara hade fastkåpet, då var det städning, då fick man plocka lite färsk ris och sätta här vid järran. Så att det såg lite trevligt ut när det var helg. Men det är nog en konst eller en viktig sak att prova ut den där platsen för kåtan. Och det var väl en orsak till att man, ja, när man flyttade med tältkåta, att man alltid kom tillbaka till samma plats och använde samma arren. Jo, det var ju också så att man hade... Just den platsen var ju provad, att där fungerade bra. Jo, och sen hade man ju kvar sina kåta stänger där. Jo. Men jag menar att man satt i kåten på exakt samma... Ja, det hade jag. Jo, man visste. Och man hade, kanske hade en liten vall bredvid där man härkarna åt och... Och så, och framförallt stängen, att man hade stängen där. Tidigare i begynnelsen... Stängen hade de ju oftast med sig. Ja, men senare tid, jag tänker på min tid. Mm. Jo, innan hade de ju stängen, men min tid så... Men de stannade ju ändå på samma fläck. Där hade vi lämnat våra kåta stänger på plats. Ja. Det hände väl att vi tog med utifall att det skulle... Men sorgligt nog så, när flyget kom och vi slutade flytta med härsarna, så var ju stängerna kvar. Och ja, vad hände? Folk förstod sig inte bättre. Som vandrade, de hade dem till eldrupp. Så att de förstod egentligen inte vad det var, skulle jag läsa som påstånd. Och
Eller man bäskar dem ganska gorspigt. Måste man ju ha någonting som håller fast de här isen som man inte vet drar. Om man går in så drar man ju hela. Vad gjorde, vad hade man då? Stenar brukar vi ha. Jaha. Jo, man hade flatt. För annars om nu går folk så kan man ju snava tung. Ja. Det är inte. Men då har Sonja sagt att de gärna la en ris mellan de där nere vägen. Ja, men det kan ju. Låg det stadigare? Jag vet inte att det är stadigare, men man gjorde det. Och varför man gjorde det?